right, nu ska vi lära oss triolfunk. Och då kommer vi växla mellan två ackord. Vi har A-moll och D-dur. Ser ut så i grundläge. Vi flyttar ner den dit för att få närmsta vägen. Fram och tillbaks. Och som ni ser i noterna här uppe så kommer det vara fyra raka fjärdedelar i A-moll. 1, 2, 3, 4 som går sen upp till D-dur. 1, 2, 3, 4 fram och tillbaka. 1, 2, 3, 4. Då är högerhanden klar. Vänsterhanden, det är där allting händer. Och det som kommer att sätta krokben för att hålla rytmen igång. Vi börjar med att simplifiera rytmen på det här sättet i första takten. Okej. Okay. Andra takten. Båda takterna. Okej. Okay. Sen kan man börja öva på första takten med alla tangenter. Då blir det så här. Och andra takten. Långsamt båda. Nyckeln till att erövra det här kompet tror jag ligger i att spela det riktigt långsamt i den här stilen. Man kan till och med släppa tempot så att man fokuserar på att lägga rätt toner. Så blir det så här. Och sen successivt arbeta upp ett tempo. Lycka till!